Det vill låta. Hello everybody, nice okay? Welcome back to Halo 5 Guardians. I'm gonna play some custom game here with my friends. And we're mainly going to be speaking Swedish. Okay, yeah, we're ready. Let's go. Yeah, Swedish! Okay, nice. It's you and me now. Det är nu från engelska. Eller hur? Ja, men... Nej, det är nu vi pratar tyska. Vadå tyska? Liberisch. Goddag, John. Eller hur? Vi pratar inte svenska, vi pratar tyska istället. Jag säger stjärna, när du garvar. Ah, oh, vilken save! Vilken vad save vet du? Va? Vanlig också. Fånga! Ska fånga? Jag vill ha tank. Jaha, du! Jag ser ingen aning om varför det är så dåligt. Nej, men hur är det möjligt? Vad slår du mig för, var du? Jag gillar det. Jaha, jävlar. Okej. Nej, men! You bitch! Teamwork. Väger kände de ju. Sim. Kan du göra någonting i alla fall? Ja, du har en kill. Snacka inte. Jag. Sim, du har ingen. Jag har en med mig. Oh. Fan! Gå in med dig och din jäkla grab, Tamer. Kom igen, Betty, kom igen, Betty, kom igen, Betty. Han ser mig kryssa där och bara, Okej, bye. Ooh, nej! Fan! Jag vet inte lite för långt. Jaha, du till världen, okej. Ja, det är först till 50 kills. Alltså, vet du, varför håller du på att till världen? För jag är kall. Helt enkelt. Oj. Yes! Det är på röstet. Åh nej, det där hade jag haft det, det går in. Killen inte. Åh nej. Sim, han är på... Jävlar, det är det. Ja. Vad kör vi till? 50. Ah, fan. Man får bara massa skitvapen. Du sa med en rocket. Aj! Åh! Oh! Alltså jag är så där också. Nej. Åh! Såklart skulle du komma där från ingenstans. Vet du? Ja, ja. Fick ett parti, fick jag en jävla, vad heter det? En, fan inte den. Det där, fucking det. Det var inte så bra egentligen, när man tänker efter. Det var inte så bra egentligen. Vet du? Kolla bakom dig. Jag fick Spike Prime. Det var en vapen som jag kan använda. Oh, ram inte. Jaha! Prophet Spain alltså, okej. Hur kan du döda mig genom väggen? Det var... Pool of Radiant.
Jävlar vad du chokar. Ja men. Men han. Ja. Sim trappan mitten. Sim trappan toppen. Stick knight. Det där var faktiskt snyggt ändå, det där var snyggt skott. Han är top bottom, bot, go bot, got, bot, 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 bottom. Men för Knight of Bane är det vilket minne. Asså. Han kommer upp topp minne, skjut, yes! Yes! Jag tryckte. Asså Sim, kan du göra någonting istället för dö? Tog du Bane? Ja. Du kan få om du vill. Du har mer än mig, Nike. Vi ska teamwork, ni ska inte klaga mycket. Ja, vi klagade varandra och kickade in. Alltså, vi vet ju själv bara när jag tog hans hand. Nej, jag menar... Oj, oj, oj. Oj, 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 killing frenzy. Ja, heartseeker, din jävel. Oj, oj, oj. Killa lite. Oj, kan du sluta skjuta så mycket? Alltså, varför låter det som att jag skriker när jag inte gör det? Oh. Jäkla mick. Kolla, var har micken då? Jag vet inte vad som är fel med den. Efter en pratade vi en viss volym så bara började brusa och låter jävligt högt ibland. Alltså... Jag vet inte varför. Jag får fucking battle rifle typ, och ni får... Det är en sån prophet spinning, jag vet inte vad. Ja, alltså jag har inte fått något bra, utan jag har bara tagit det. Ja, jag har tagit det från ni två. Ja, det bara stått och campat. Ja, nu är det någon som är prophet spinning. Nej! Jag har så nära running rails. Så nära running rails. Nej! Ja, jag susar ändå sim, det är lugnt. Det är lugnt ni får benen, ni behöver kidsen. Det här var det bästa omgången jag någonsin kört. Oj. Nej, jag riktigt, jag hittar honom. Lycka till, Knight. Get good. Oh, Knight är ensam nu också. Ja, men det spelar ingen roll. De blev uthöjda när de var två. Jag gör suicide. Det är för det bästa i det fall. Det är Bane också, men... Tror du inte gubbe launchen när jag ska göra det? Han är 3,3 med skölden nere. Med 5,5 HP. Jag ska ju. Babblar hon. Han är onisjukt. Han är moonshotty. Han går där, skjut framåt. Bakom dig. Vi kan ju kontrollera vad han ska spåna, men då kommer vi störa han. Då kommer det höra, ja, det kommer att störa för han så. Vi tar det lite i på han. Det är fan i det. Alltså vadå? Du vet mycket väl. Men inte hör på. Varför grej? Två på en så kan jag ändå fortfarande vinna.
I don't think so. Oj, oj. Jag tror att det är sant. Jag har fast med att jag har förstått och kan bränna. Oj. Va? Jävla explosiv. Ja. Eller hur dog det? Jag träffade den. Nej, usch. Kaos. Inte sant. Ah! Oh, ah! Jag tror inte att de skulle köra så snabbt, vad fan. Vad fan? Var var han någonstans? Vet du, kolla, jag skickade ett klipp till dig innan, kolla skicka, vet du, kolla medel, jag skickade ett klipp till dig innan, som jag hade innan. Klicka på det innehåll där, senaste videon, senaste videoklippet skickade till dig, kolla på det. Okej, okay, du hörde. Det kommer bli så jävla vitt, det kommer bli så jävla vitt. Jag läste fan med två sniper. Klöskan. Oj, miss. Men vad skrattar du åt? Vad snackar du om? Såklart ska du beamrifle mig från vänster sida. Okej. Fan. Han var hoppet kvar. Han har nog binary-rifle. Jävla snabbt jag dog. Jo, skjuter man huvudet så smälter man snabbare. Ja, det kan man dra väldigt snabbt. Alltså, vad fan. Nej, men av någon anledning får jag ju inte de där killsarna. Det går han på någon typ på mig. Jag har en under, jag har en springa under! Mm, jag märkte det. Åh! Jag stack ju honom! Snyggt! Han har svaret. I got the answer for your life, and it's there for you. Nej, vad gör jag? Det är du som är död! Ta en sir, och sen släpper du den banan när vi får killstid, sen släpper du den banan så att han kan ha comeback. Hej! Snyggt! Det är typ lika bra, så kan han inte göra en comeback. Med den i alla fall. Han med comeback, jag tänkte. En till, sen är det jag satt annars kanalen.
Ta mig då, Knight. Oh. Nu kör vi Assassination Only. Fast du sover mycket innan. Ni kommer inte göra det. Ja. Nej, vi kan inte sätta nej till det. Nej, vi ska försöka ninja det bara. Vi ska bara försöka ninja det. What? Typ bara rakt förbi mig. Vete, kom till mig, vete, kom till mig. Hoppa ner där. Wee! Han gillar inte. Vete, kom till mig och kolla här, kolla här, vete, kolla här, vete. Oj, shit, tack då! Vete, kolla mig nu. Kolla, byt vapen, byt vapen, byt vapen. Man ser din sån. Jag orkar inte. Jävlar! Åh, det var svart! Kom igen! Du vinner. Var kan han vara? Fan, tre. Panik. Ja, jag hatar att bli jagad. Ram. Alltså ni vill veta att vi försöker bara springa omkring. Nej. Nej, kom igen! Inte här! Kom igen då! Du går bara för ninja, du går bara för ninja. Åh!
Vet du, kom nu, vet du, jag kan ställa, vet du, kom nu. Jag kan ställa. Kan du ställa? Hittar vi här borta. Kom. Nej. Nej, nej, Assassination Only Night. Jag vet. Tänk så du inte rockar det. Vet du, akta dig, vet du, bakom dig. Va? Vet du bakom dig där, ja. Oh my god. Jag ser inte vad du pratar om. Vet du, kom. Döda han. Kill him. Oj, jag fall. Det är inte till mig heller. Jag dödade mig själv, så vi kan döda han. Okej, om ni ska hålla på så där kommer jag döda han normalt. Okej, då sluta nu. Va? Vad gör du? Det där man kan inte se som is. Va? Oh my god. Va? Night i kass. Din jävla... Va? Varför du är jävla så... Jag är en cykla jag. Vad är det? But I hope you all enjoyed this and I will see you all next time.